mer har mycket plast i vardagen. Och vi tänker inte på att det mesta idag är gjort av eller innehåller plast. Till exempel denna Chromebook. En liten undersökning av IVL från år 2019 så konsumerar vi svenskar runt 120 kilo plast per år. Detta är ohållbart, men om vi ska kunna använda oss av plast i framtiden måste vi hitta sätt att återvinna den lätt. Därför har vi kontaktat professor Mattias Lindahl från LiU. Han har en publikation där han pratar om hur färre plastsorter skulle gynna återvinningen och alltså göra det lättare att återvinna dem. Så kan förklara varför ett färre antal plastsorter skulle göra att vår användning av plast blir mer hållbar. Plast är ett fantastiskt material som vi använder i många produkter i vårt samhälle. Produkter som många gånger har en väldigt kort användningstid. Och vi vill ju få till en allt större användning, återanvändning av plasten så att vi inte bara eldar upp det som vi gör nu. Och då har vi ett problem när det gäller plast. Och det är att i och med att vi har många olika varianter så blir det svårt att sortera det här i återvinningsprocesserna. Så att färre sorter skulle göra plasten mer intressant att återanvända i nyproduktion och nya produkter. Ja, vad kommer att hända med den plast som redan finns som är av olika plastsorter? Ja, en hel del av den här plasten kommer inte gå att återvinna. Och här gäller att tänka hur vi kan blicka framåt. Vi ska fokusera på den plast eller de produkterna av plast vi producerar nu och framgent. Vi ska se till att de blir bättre anpassade för att lätt kunna återvinnas. Och det är bättre att ha ofärgad plast, transparent plast, men också produkter som innehåller inte blandningar av olika sorter av plast utan mer produkter av en och samma plast. Vilka plastsorter skulle vara bäst för detta? Ja, det är olika typer av termoplaster, typ polypropen, polyetylen och liknande. Ganska enkla plaster. Visste du att vi konsumerar plast men inte bara har användning av det, men också ätit den? Vi äter ungefär 5 gram varje vecka och i ett år är det 52 veckor. Visst är det helt sjukt? Enligt hållbarhetsrapport för Linköpings kommun för år 2 så är Linköping tillsammans med Norrköping, Eskilstuna och Uppsala deltagande i det EU-finansierade projektet Jakten på plasten, som handlar om att minska klimatpåverkan från plast i kommunal verksamhet.